Då ska vi gå vidare och då är vi framme vid ärende nummer 4. Och det är Regionförbundet Össams budgetuppföljning december 2014. Och förslag till beslut är att lägga budgetuppföljningen per 31 december 2014 för Regionförbundet Össam till handlingarna. Och jag lämnar ordet fritt. Ingen har begärt ordet och då föreligger det bara ett förslag till beslut. Är regionfullmäktige redo att gå till beslut? Kan då regionfullmäktige besluta enligt med förslaget?